Välkommen till Vardagsprepping, en helt ideell podcast utan reklam för dig som vill stärka din beredskap och ha kul samtidigt. Förutom podden kan du även hitta oss på YouTube och på bloggen vardagsprepping.se och på Patreon kan man hitta oss om man vill ge lite bidrag till galenskaperna. Hej Patrik! God morgon Martin! God morgon! Nu är vi lite proffsiga så vi säger äntligen torsdag, fastän det är söndag. Ja, det är ju söndag idag. Ja, men det är ingen som bryr sig om det egentligen. Det är bara du och jag som är glada åt detta. Ja. Och alla andra får vara glada på torsdag. Det får vi hoppas att de blir. Ja, det gör vi verkligen. Innan vi hoppar in i dagens då avsnitt där Patrik plågar mig om hur man sätter ihop en preppergrupp, så tänkte vi att det är bra sådär att träffa andra. Och nu i och med krisberedskapsveckan och allt som kommer, så hej Anette. Hej! Hej Martin och hej Patrik. Ni kommer ju stå på en bokmässa, kan du inte berätta lite om det? Vecka 38 var det va? Ja, vecka 38 är det, och då står vi ju på bokmässan C0150 om man vill hitta våran monter. Och där kommer vi ju prata om livsmedel och krisberedskap och självklart lite prepping, det hör ju ihop. Årets tema på krisberedskapsveckan är ju livsmedel, så att det blir en bra grej i år, tänker jag. Och för mig som inte har läst en bok sen i somras, var någonstans är själva bokmässan? Bokmässan är ju i Svenska mässan i Göteborg. Den är ju öppen då för allmänheten från fredag eftermiddag. Så det är fredag, lördag, söndag man har chans att komma dit och titta. Och det är öppet hela dagarna. Right. Typ. Mm. Ja, men bra att ni är där. Ja. Då rekommenderar vi våra lyssnare i den delen av landet, eller om man har vägarna från Stockholm eller Lappland eller Norrland eller något, om man är nere på bokmässan, så är man ju välkommen. Men vi kommer inte vara där, Patrik, tyvärr. Men Martin, har du inte läst en bok? Jo, jag har läst en bok. Men inte sen i somras. Nej. Mm. Aj, baja. Jag hinner på det, Martin. Inte. Mm. Vadå hinner inte? Ja. Jag håller med Patrik här. Ja, men Patrik, han läser ju två böcker om dagen. Så han är ju lite tokig. Yes, men med det så, nu sätter vi igång det vanliga avsnittet. Du, jag tänkte, vi har ju börjat falla in i lite odlingsmani. Så jag tänkte vi skulle prata lite om det idag. Vad säger du om det? Nej, Martin, det ska vi inte göra. Nej. Det ska vi inte. Nu har du utsatt mig för våra scenarier här helt oförberedd. Nu tänkte jag faktiskt ge igen. Ja, att du inte ska få tänka till, utan du ska bara ska få... Det bör bli att vi bara pratar. Oj, utan oj, oj. Att veta vad det handlar om. Andra sidan pannkakan, eller myntet. Mm. Mm-hmm. Är du beredd på det? Ja. Du har faktiskt jag gör prepper, så jag måste ju säga att jag är säkert jätteberedd. Vad ska det handla om nu då? Jag blir lite orolig. Vi på Vardagsprepping har på något sätt kommit över, fått tag i en liten gård med lite skog och lite mark och du vet, sån här jakt- och fiskerättigheter och så vidare. Vi har fått dem här mot att vi skulle göra en plan över hur vi skulle förvandla det här till en bug-out location. Mm. Och för att göra den här planen, så det första steget i den här planen är att vi ska välja ut 8 personer med speciella kompetens och färdigheter och så vidare för att kunna sköta om och driva det här vid en shit hit the fan. Mm. Och de här 8 personerna får alltså inte vara några familjemedlemmar. Och du och jag kommer inte få välja ut personer, utan vi får bara välja vilka önskvärda färdigheter, kompetens eller yrken de här personerna skulle ha. Mm. För att det här ska bli så bra som möjligt. Mm. Så du och jag och så 8 personer som vet vad de sysslar med. Mm. Men familjen är med ändå. Familjen är med ändå, ja. Jag tänkte det, annars hade jag velat ha någon som, jag vet inte, kunde hämta familjen. Och vet du det, vi får inte ha såna här, du tänker på när de pratar om Mars-expeditionerna, att de personerna som är utvalda där, att de både har 2, 3 och 4 olika utbildningar och kompetenser, utan det är inget sånt, utan här är 8 personer med deras speciella kompetenser och yrken. Lite grann för att tänka vilka kompetenser är önskvärda i en preppergrupp. Mm. Jätteintressant. Och så är det preppergrupp då som ska ta hand om en liten gård med skog och mark. Mm. Och allt vad det innebär. Vi är en shit-hitter-fan. Mm. Okej. Okay.
Man hade kunnat säga att man vill ha 8 Patrik Sellman. Då hade man ju varit hemma. Fan kan jag, verkar det som. Ja. Nej, inte allt kanske. Men mycket. Mycket. Mm. Oj, oj, oj. Nej, men vi börjar väl med det som... Okej. Okay. Gården. Nej, men först och främst, innan man börjar tänka på gård så tänker jag på hälsa. Och jag tänker någon som kan sjukvård. En sjuksköterska eller någon med medicinsk bakgrund. Absolut. Det behövs alltid. Det är väl något som det har pratat om många gånger tidigare, att det är nog det som är viktigast. Att olyckorna kommer att bli flera vid en shit hit the fan. Precis. Så du säger sjuksköterska, jag säger faktiskt läkare. Det är ju ännu bättre. Ja, ja. Jo, ja. Är du nöjd med sjuksköterska? Nej, vi får ju se vad man får. Men jag visste en läkare. Kanske någon allmänläkare med fokus på... jag vet inte. Men det måste ju bli någon slags... Jag vill ju inte ha med mig en hjärnkirurg. Nej, det tror jag är rätt kört. Typens olyck. Och tänk att det går nog... Ja, då är det nog kört ändå. Då är det kört ändå, ja. Mm. Nej, men så någon som kan mycket och kan mycket, kan hjälpa till med många olika typer av skador, tänker jag. Ja, vård och hälsa, omsorg, allting där är ett. Ja. Mm, precis. Så, vad heter det? Allmänläkare, eller? Ja, nej, vad heter det? Ja, de har döpt om det. Men ja. Typ husläkare, fast bättre. Någon som kan det mesta. Mm, precis. Kan... Och inte bara remittera bort, utan faktiskt gör saker. Det är tufft att bli remitterad bort. Ja, precis. Du blir remitterad till stubben. Där får du sitta och tänka på. Okej, okay. Ja, men du håller med om det. Det är absolut, sjukvård och hälsa där så att vi kan ha någon som kan lappa ihop oss. Mm. Ja, och sen sa du sa det är en liten gård sa du, va? Ja, lite skog och lite skog. Ja. Mm. Finns det vatten i närheten? Förlåt. Ja, där finns jakt- och fiskerättigheter så där finns någon typ av vatten i närheten. Mm. Jag vet inte om det spelar någon roll, men vad är det för typ av shit hits the fan-scenario vi ser fram? Vi ska alltså vara frånskilda från världen så mycket som möjligt. Ja. Mm, okej. Okay. Det ska vara. Så det kan vara en zombieapokalyps eller? Det kan vara vad som helst. Vad som helst. Men vi ska inte lämna, jag menar, vi ska inte liksom ja, det vet vi ju inte än. Nej. Jag tänker, ja, vi ska inte vara i ett samhälle i alla fall. Nej, vi ska klara oss där, ute så mycket möjligt. Mm, okej. Okay. Mm. Jaha, nej men då, spelar man sådana där strategispel så är det viktigt att snabbt få igång odling. Mm. För det blir ju ryggraden till allting annat. Så att, och vad blir det för person då? Någon som bonde. Bonde heter det faktiskt. No, en bonde som är helst så nära icke-specialiserad bonde. Ja. Inte de här moderna som har en sak bara, som har sina mjölkor. Utan en gammaldags bonde som gjorde allt på sin gård. Tror jag det är, man kan hitta en sån. Ja, men, ja, och jag tänker framförallt på oberoende bonde. Alltså oberoende av... Nej, men, nu kommer jag till Patrik Sellman igen med det han pratar om, eller brukar prata om det här att man odlar på riktigt. Och kanske inte så beroende av konstgödsel. Mm. Han brukar väl säga att det är ju en kunskap som försvinner nu. Eller har försvunnit. Hur man faktiskt brukar marken på riktigt. En sån bonde vill jag ha med mig i gruppen. En gammalast bonde, ja. Ja, en riktig bonde. Då alla andra är också riktiga bönder. Men... Ja, men de är väl mer beroende av hur det ser ut just nu, tror jag. Ja. Så en bonde som kan, sån gammalast bonde som jag tänker, de har ju, kan ju ta hand om både sin skog och sin mark och sina djur. Så det är alltid ett. Mm, precis. Ska vi se, det är två stycken. Eventuellt måste jag nog lägga till en bonde till kanske då. Jag vet inte, men jag sätter så jag vill ha eventuellt en bonde till av något slag. Men vi sätter den personen på väntlista. Mm. Sen för du anteckningar här, och du räknar med att jag gör det här nu. Ja, det ser ut som att du sitter och skriver. Det gör jag också, helt riktigt. Ja, lärare som du är. Jag är ju på förhör. Det är ju... Det här, vi är tillsammans att komma på med en bra grupp här nu. Ja, men ska vi se, läkare, bonde. Och sen så tänker jag, jag vet inte 17, nu vill jag bolla lite med dig Patrik, men jag tänker, det är ju inte ingen med specialisering på fiske, tänker jag, utan fiske är ju inte jättesvårt. Nej. Det är ju svårt om man bara har en pinne och
och ett snöre. Men det, finns det fisk så borde man ju ha någon möjlighet att, typ du och jag, att vi faktiskt kan fiska om det är en bra sjö. Så där jag tänker nog mer gå åt en erfaren jägare och kanske någon som, jag ska säga så här också, en aktiv jägare. Alltså inte bara någon som har jägarbevis, heter det då, utan någon som faktiskt jagar och jagar det mesta. Och inte bara jagar utan även kan ta hand om det bytet. Exakt. Så man får ut så mycket som möjligt av det. Och där vill jag nog gärna ha en, nu ska jag trampa alla jägare på tårna, men det känns som att det finns de som jagar för skojs skull, de som jagar för köttets skull och de som jagar för att det är en livsstil. Och då vill jag hellre ha dem med livsstilen, för precis som du säger Patrik, att jag vill inte bara ha kött utan jag vill ha allt från de här djuren, alltså päls och allt som man kan göra någonting med. Och det var det jag menade med en aktiv jägare, alltså någon som faktiskt är aktiv i jakten och inte bara är någon som skjuter djur för att äta. Utan, och jag vet inte om man kallar den gammaldags jägare också, men ja. Någon som verkligen kan hela processen, så vet du det går, så man inte bara får ett djur, det hjälper inte så mycket. Nej, precis. Jag kan ju kanske lära mig stycken, jag har aldrig gjort det, men... Men du har ju sett mycket YouTube-videor på det. Ja, men att göra att få en älg framför sig. Bara, här har du älgen, varsågod, ta hand om den. Bara, jag tror det går mycket till spillo då. Extremt mycket som bara... Ja, och i en sån här tid känner jag att då är det ju extremt viktigt att man tar vara på precis allt som går att äta. Något jag har tänkt på är en... Kommer bara på det engelska ordet, och handyman... En riktig sån som kan allt, sån mekaniker och snickra, och han som kan, de som är duktiga med händerna kan jobba, göra allt sånt som behövs göras. Fixa och dona, allt som går sönder och något som behöver lagas och något som behöver byggas. Och, vad heter det på svenska? Alltså, jag höll på att säga uppfinna Jocke. Vad det finns något sånt. Ja, men det jag vet inte vad det heter på svenska, men samtidigt är det lite fuskigt där, tycker jag, Patrik, för du klumpar du ihop. Det kan vara någon som är både elektriker, mekaniker och snickare igen. Ja, jag tror faktiskt det är bättre, mekaniker är viktigare. Ja, men du tänker mekaniker som i maskinmekaniker. Ja. Så man kan, för där finns ju maskiner på en gård och är det ingen som kan hålla i ordning dem så går de sönder fort. Absolut. Ja, men jag håller med dig. En mekaniker och en snickare, tänker jag. Eller hur ska man se det här då? Jag tänker ju på skogen. Jag tänker på att bygga ut och renovera, alltså fixa till huset. Då behöver du ju någon som snickrar, men också någon som vet hur man gör med träd. Ja. Jag vet inte om det är en färdighet eller om det är två. Det finns säkert någon som kan både och. Ja, men det blir ju gammeldags trä, vad heter de då? Skogsman. Ja. Kallar man dem det? Och samma sak där, men med en otrolig respekt för natur. Alltså någon som vet hur man tar tillvara plankor, även om det är kvistar i och allt möjligt sånt där. Du har inte fällt träd en gång? Jo, ja, det har jag. I mitt förra liv. I mitt småländska liv. Ja. Då fällde vi trän. Både med motorsåg och yxa. Faktiskt. Det var roligt. Vad ska vi kalla det då? Men kan vi kalla det skogsman. Då förstår vi. Men det är inte nödvändigtvis en snickare då. Kan man väl säga. Nej. Utan det är någon som vet hur man tar hand om skogen. Och förädlar materialet egentligen. För även om vi tänker att vi valde en bonde, även en bonde kan ju ta hand om sin skog, men det är inte lika, jag tror inte han är lika duktig på det. Och sen behövs ju han framförallt för att till odlingarna odla så mycket som möjligt, så vi kan få ut så mycket mat som möjligt. Men en skogsarbetare. Ja, om något slag. Men nu känner jag att jag slänger in en bonde till direkt faktiskt. Du gör det. Det blir mycket. Det blir mycket cred till i väntan på katastrofer, men de pratar ju väldigt mycket om det där med, alltså ska du ha någorlunda storskaligt bruk, då får du ju slita som ett djur om du är helt själv. Men glöm inte bort att vi har ju faktiskt våra familjer, du och jag också, våra familjemedlemmar.
Mm. De får slita till drängar. Ja, jo, i och för sig. Men jag tänker också, ja, jag vet inte. Ah, ja, jag sätter tillbaka den. Nej, men vi har en reserv. Där är eventuellt en bonde till. Mm. Hur många är uppe i nu då? Läkare, bonde, jägare, mekaniker, skogsarbetare. Är det fem? Det var fem, ja. Mm. Ja. Något jag tänker på är en husmor. Mm. Eller husman. Man får säga husmor. För det är det man tänker på. Man tänker en husmor på 40- och 50-talet. Som då verkligen kunde ta tillvara på allt i köket. Och verkligen behärska allt från ta hand om råvarorna till att laga mat av det. Till att konservera och sylta och safta och allt möjligt. Mm. Ja, absolut. Det är ju, vi ska inte bara göra mat, vi ska ju kunna göra någonting med den också. Mm. Lagra och förvara också, som sagt. Men det är ju inget yrke, men det är ju färdigheter. Ja, den blir nog svår att hitta. Eller? Vad tror du? vi skulle bara komma fram till dem. Ja, en önskelista. Vi ska bara önskelista sen, för det någon annan som skulle driva det här projektet som var snälla och gav oss en gård. För vi vill leta upp personerna då. Ja, precis. Då är vi uppe i 7 då med den extra bonden. Ja. Mm. Och vad har jag missat nu då? Hade det varit en amerikansk podcast så hade de ju sagt att jag vill ha en militär eller en polis med. Ja. Men nu är vi ju en svensk podcast så att jag vet inte om det finns anledning till det. Det beror ju lite på hur det här är. Vad heter det? Var det ligger någonstans. Och vad som har hänt i världen. Mm. Men det är ju en sak som man skulle kunna välja. Mm. En säkerhetsdetalj av något slag. Jag tänker, jag har ju med dig, så att vi har ju en lärare på plats. För det är ju i långa loppet. Vill man ha med sig en lärare eller någon påläst människa? Vad har vi mer som behövs? Ja, det är inte lätt. Han har valt de enklare. Har man då antingen en eller två bönder, så tar en eller två bönder. Mm. Precis. Så hade vi snickare också? Ja, vi hade ju skogsarbetare som som kunde jobba med sitt trä också. Inte bara fälla det och göra plankar utan kunna. Nu tänker jag snickare som i någon som kan hållfasthetslära och byggnation. Kan nog vara bra just för om man ska expandera eller laga någonting på huset. Antingen det eller någon som kan producera materiel som förr i tiden. Smed. Alltså, ja, precis. Antingen en smed eller vad heter de då? Som kan göra tegel och så vidare. Vad blir det tegel, för något? Tegelmakare. Ja, nej, men något åt den inriktningen. Någon sådan inriktning att skapa nya saker. Smed vet jag inte. Jag vet inte. Vad ska vi kalla det då? Husmorden. Hon kunde laga mat också då? Hon kan laga mat och konservera och allt som en husmor gjorde på den tiden. Ja. Sen får hon kanske piga och drängar till sin hjälp. Drängar till sin hjälp där också. Mm. Eller han. Det kan vara en han också, Patrik. Ja, det kan det vara. En husfar. Har du några idéer? Eller sitter du som på pottkanten på mig? Jag tänkte, jag har också tänkt i de banorna om dels om säkerhet och dels vet du det. Jag tog skogsarbetare istället för snickare eller träarbetare, men det är ju en sak där. Jag har ju tänkt på det med får man önska militär så kan man ju ta någon som är extremt kunnig inom de bitarna där som man kan ha nytta av till allt möjligt. Som har kompetenser inom det mesta. Ja, en överlevarpersonlighet typ. Mm. Med militär bakgrund då. Mm. För de kan ju lite knep och knop också. Alltså inte bara skjuta, utan de kan ju ta hand om sig själva i naturen. Ja, definitivt. Och de kan ju hjälpa en läkare med sjukvården. De kan ju, har de varit ute på sina insatser så kan de säkert ta hand om sina fordon och fixa och dona med mesta. Förlåt, har du lyssnat på senaste Rekylpodden? När de intervjuar han ultralöparen.
Den gamla mannen där, ja. Ja. Jag läste om honom tidigare, helt absurt. Vilken ärlig människa. Vilken ärlig människa, så mycket han har varit med om. Och... Ja, en sån ungefär. Han verkar klara av att kunna det mesta. Och liksom pannben så det väger, ja, jag vet inte hur mycket det väger. Kan man önska en militär tusenkonstnär? Precis. Kanske ingen kompetens. Nej, men jag håller med dig lite. Det finns ju en tjusning med att ha med en sådan typ av militär. Just för att de kan ju hålla på med säkerhet. Jag kallar det bara säkerhet. Mm. Säkerhetsdetaljer runt om. Och det handlar ju inte bara om befästningar. Utan de har ju säkert hur mycket tricks och tips i lådan som helst. Tror jag. Nej, det får nog bli en sån. Ska vi prata om bonden också? Den där andra bonden. Om vi ska ha en annan bonde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och så är det 8 men ändå om vi har den andra bonden. Mm. För det är lite som du säger. Vi har ju vår familj med oss. Och vi har ju oss. Vi är ju också med. Vi tycker om att jobba. Och jag tänker att det här med... Alla kommer ju inte arbeta med sitt. Hela tiden. Nej. Så att det arbetet med gård respektive odling hjälper ju alla till med. Så det kanske inte behövs en bonde till. Nej, det kanske... Nej, men då står vi där en i one is none. Ja, men det har vi av alla. Ja, men ja, det har vi av alla, men vilken är viktigast? Det vet vi inte. Nej, men jag tänker så här också att jobbar man så där så att man jobbar tillsammans i... kallar det projekt, så lär ju sig alla lär sig mer. Sen blir ju inte någon en renodlad bonde eller en läkare, det jägare för det. Ja, en läkare också. Man kanske skulle ha en sjuksköterska också då. Eller två läkare. Men nej, det är svårt. Vad ska vi välja som nummer 8 då istället om vi inte skulle välja en bonde till? Ja, du. Stoppa in lite pausmusik här. Ja, det är inte så lätt att fundera. Vissa saker är ju självklara, men vissa är, sen vet man inte, har man en person till, vad ska man välja? Mm. Vad har man mest nytta av? Mm. En sak som slår mig nu är ju alltså det här med jägaren som tar hand om allting, men någon slags, vad heter det, som kan göra saker med det här också. För just nu så får vi kanske hem plädar, alltså djur, vad heter det, fällar. Men det är ingen som har kunskapen om att göra någonting med dem. Det kan man säga. Du kan ju sticka. Läder. Du kan ju sticka. Ja, angora, vad heter det? Kaniner, vad heter de? Ja, men någon som... Ja, det vill jag nog faktiskt ha med mig, faktiskt. Någon som kan ta hand om och producera... Ja, vad ska man säga? Vad ska jag säga, Patrik? Kläder? Ja, från päls till toffla, liksom. Ja, men vad händer? Och det är inte en sömmerska eller sömmare, eller vad det nu heter. Skräddare. En skräddare. Nej, för de är ju... Ja. Men jag tror, du förstår vad jag menar, Patrik. Alltså någon som kan ta... En skinnfäll och sen kan man ta skinnet, göra läderbyxor av det och sen tar man håret och gör man halsdukar av det. Om man säger så. Allting från det, att den kommer in till det man har på sig det. Något sånt där. Det tror jag kommer behövas. Ja, någon som kan ta hand om det som man får, dels från de egna djuren på gården kanske, plus att de man har från jägaren. Mm. Ja, Vi har en önskvärd kompetens, men vi vet inte hur vi ska kalla det. Nej. Ja, som sagt, och det är ganska intressant, för går man tillbaka till det så tror jag att till exempel, eller det, så är det väl idag igen, om vi ska falla tillbaka till bonden, att det är ju din handyman egentligen som du pratar om. För de måste ju fixa det mesta själva. Ja. Och de gör ju det, vad jag förstår i alla fall. Mm. Och likaså en jägare, förr i tiden, så var det ju kanske någon som... gick steget längre än att bara lämna en djurfäll, utan man kanske gjorde någonting med grejen också. Ja, den kanske fyller ett onödigt hål, den där kompetensen. Men jag kommer inte på någon annan. Utan någon som liksom är händig, kan göra kläder av det mesta. Och ja. En gammaldags skräddare får vi kalla det, eftersom vi kallar allting för gammaldags.
Då har vi en läkare. Mm. Vi har en bonde. Mm. En jägare. En mekaniker. Mm. En odefinierad skogsarbetare, snickare, trävaror, mm, som kan arbeta med trä. Mm. En husmor. En välutbildad militär. Och från päls till kläder personen. Precis. Ja, men jag tror det. Jag tror det är en bra uppsättning. Och så tänker vi har glömt. Och så har vi ju två preppers med. Ja. Med oss två vardagspreppers. Ja, som hade kanske känt oss lite bortkomna på en gård till att börja med. Jo, men jag tror inte det hade tagit så lång tid innan vi hade börjat känna oss hemma. Faktiskt. Nej. Vi är ju båda... Och det är väl också... Det som är önskvärt... Och du och jag är ju sådana, Patrik. Men som är önskvärt hos alla dem är ju att man är nyfiken på att lära sig mer hela tiden. Och det tror jag är kommer vara superviktigt att man inte stannar vid att jag kan fälla trän och sen så gör man det och sen gör man inget annat. Utan när man har fällt sitt trä och det ska ligga och gotta till sig så hjälper man till med sodden eller någonting. Absolut. Så den här viljan tror jag är jätteviktig. Viljan att lära. Det här har ju då blivit en liten... En lista över kompetenser som kan vara bra att ha vid en shit hit the fan. Mm. Eller när om man börjar skapa en preppergrupp redan nu. Ja, men det här är utifall om man har... Du tänkte vi ju på det här med en utifrån en liten gård. Mm. Om man skulle gjort istället att ha haft en preppergrupp in i en stad. Man skulle överleva. Så hade det blivit helt andra saker ju. Ja, det hade det ju varit. Och den vågar jag inte ens börja tänka på. Det blir väldigt dystert, tror jag. Ja. Eller liksom det kommer falla in i att ja, någon som är duktig på... Med många militärer. Mycket, ja, mycket säkerhet. Ja. Ja, fast ja, jag vet inte. Nej. Det hade mest handlat om någon som kan ta mig bort från stan. Ja. På sina axlar. På sina axlar också, ja. Nej, men känner vi någon... Känner du hur många av de här färdigheterna har du i din... bekantskapskrets nu? Sjukvård, ja. Inte läkare dock, men... Nej. Handyman blandat med snickare så är det några av mina närmsta vänner som är rätt så duktiga på det. De är inte utbildade, men de är... Mm. De kan. De har byggt några växthus. Ja. Mm. Ja, jag vet inte, jag tror inte... Och det här är också en intressant grej, tycker jag, att man... Nu, ja, jag vet inte. För min del, så mina vänner som jag har här i Stockholm är ju sådana som har samma arbete som mig. Det är ju inte jättebra. Vi tog inte upp den att det var en önskvärd kompetens här. Mm. IT? Nej, det finns ingen önskan om det. Det är liksom dödsdömt. Jag kan lära barnen vad 1 och 0 betyder. Mm. Nej, för det är verkligen, det behövs ju inte. Vad som skulle kunna behövas är ju i långa loppet någon med ett, vad ska vi säga då? Jag tänker på min bror, han är ju elektriker men har intresset om allt som handlar om elektronik. Så han kan ju radio och kommunikation också, för det går ju liksom hand i hand. Mm. Så det kanske är något man skulle kunna tänka också att någon sån för kommunikation i framtiden då. Mm. Om, ja, som sagt, jag vet ju inte vad det handlar om. Nej, men honom känner jag. Han är både mekaniker, elektriker och handyman. Det är perfekt. Det är viktigt att ha dem. Mm. Som kan fixa det. Ja, precis. Mm. Ja, det var intressant det här. Fick du tänka till lite grann utan förberedelser? Ja. Men det kändes nästan lite för lätt. Eller nej, inte på slutet. Men man fyller upp stor del av gruppen med absoluta nödvändiga färdigheter ganska fort, känner jag. Bara för att jag la det här i skog, på en liten skog och jordbruk. Mm. Ja. Det var svårare än en stad. Eller ett villakvarter. Ja, jo, men precis. Ställe. Jo, det är det ju. Jag bara funderar på om jag känner några fler sådana här. Jag känner ju en pensionerad bonde, men han är gammal. Man var mjölkbonde bara, så jag vet inte om det hjälper. Och det är väl också lite av faran att man är... Vilka är det som pratar om det? Ja, det är också Patrik. Men jag vet inte, specialisering.
många mjölkbönder, de måste ändå ha, odlar ju ändå gräs och så vidare till sina, mm, sina djur, men de är ju specialister på det. Mm, precis. Mm, intressant. Nu hoppas vi ju nästan att våra lyssnare kommer på att fylla de hålen som vi har missat. Ja, eller tänker på helt annorlunda banor. Mm. Så skicka gärna in era tankar. Vad skulle ni välja utifrån de här förutsättningarna? Mm. Vilka åtta? Är vi helt... Nej, vi kan inte vara helt fel på det. Nej, det känns inte så. Nej. Men det känns ändå som vi har missat någonting. Någon kanske, det kanske vet, finns någon som vet vad en sån här från päls till kläder, vad det egentligen kallas för någonting. Ja. Och sen, Patrik, vi har ju missat en sak. Vi la ju det på bondens axlar lite. Alltså någon som har god hand med djur. För de är ju inte helt självgående. Nej, men det är ju bonden där han har djur. Och det får man väl räkna in där att han kan det. Mm. Ja. Ja, då är det verkligen en gammaldags bonde som liksom kan vara med och förlösa kalvar och hela grejen. Ja, för ska man ha sånt så är det ju en veterinär. Då, men då måste man ju ha ett antal djur för det ska vara... Mm. Eller jag vet inte hur mycket... Vi hade faktiskt här byn där jag bor, där fanns det faktiskt en man. Han var både... Det var, han har ju pensionerat sig för länge sedan nu. Han var både veterinär och läkare samtidigt. Mm. Ja. Men det var, jag tror inte det finns många sådana nu för tiden. Som känner det liksom bara, inte så stor skillnad på en häst och en människa. Det här kan jag. Ja, nej, han hade utbildat sig både också. Det var... mm. Ja, fantastiskt. Bra kompetenser att ha. Mm. Mm. För resten kan vi ju själva brygga mjöd och göra bröd och allt möjligt. Ja. Så det behöver vi inte. Ingen där. Vilken av de här åtta personerna känner du dig själv som? Oh my god. Du hade fällt träd ju. Ja, men jag vet ju inte vad jag ska göra med det. Jag har ingen aning om jag gör plankor av träd. Om de ska ligga ett tag och gossa till sig, som jag sa. Ingen som helst aning. Vad hade vi mer? Militär är jag definitivt inte av den rangen. Och jag är inte sjuk. Mekaniker. Nej, jag är ingenting, tror jag inte. Jag är faktiskt mest husmor av de här sakerna. Ja, absolut. Mest där, husmor. Där har du det. Ja. Men jag är inte någon husmor. Men jag är mest en husmor. Ja, av de här sakerna så är det jag. Mm. Saltgurka. Alltså inläggning med salt och sånt här kan jag göra. Och baka bröd kan jag göra. Och tvätta. Och, ja, mm, jo, det är nog en husmors roll. Det blir många. Vilket käbbel det kommer att bli, Patrik, när vi är tre. Nej, skojar bara. Men det var intressant. Mm, fick vi en ny övning idag. Mm. Ska jag hitta på något nytt jäkelskap till dig sen? Så småningom. Nej, vi får ju vi har ju faktiskt tankar kring det här. Vi skulle ha något avsnitt om bug out location. Mm. På något sätt. Vi får tänka ut hur vi ska tänka där. Vad vi ska göra kring den biten. Precis. Kanske finns någon som har några bra tankar hur man skulle kunna göra ett sånt avsnitt. Mm. Ja, det är intressant. Eller så kan man bara prata om förutsättningar, vad vi tycker är bra förutsättningar. Mm. Det kan nog ta en halvtimme. Absolut. Allt möjligt. Hopp! Tack Patrik för den här roliga övningen. Tack själv Martin, det är roligt. Mm, verkligen. Är du nöjd? Jag är nöjd. Ja, bra. Då stänger vi gården för den här gången. Stänger vi gården, vi återkommer till gården. Ja, precis. Tack för att ni lyssnar. Sköt om er, preppa lugnt och glöm inte vattnet.